Här kommer en liten uppdatering om vad som händer inom 5G-näten just nu. En liten uppdatering om vad som händer inom 5G-näten tänkte jag dela med mig av. Och ungefär när vi kan förvänta oss att se industriella kommunikationslösningar i drift i verkligheten i 5G-näten. 3GPP klubbade en standard som kallas 5GNR-standarden i slutet av 2017. Det här är ett första utkast till en 5G-standard. Och den här standarden som kallas då för Non-Standalone 5GNR, den bygger på dagens LTE-teknik och kommer att rullas ut redan nu under 2018. Och senare under 2018 så kallas Standalone 5G och den bygger då uteslutande på teknik som senare kommer att återfinnas i de skarpa 5G-näten. Och 5G-standarden den spänner nerifrån 600 MHz upp till 50 GHz, så det är ett ganska stort område. Nya band i Sverige som vi kommer att se i framtiden är 3,4 till 3,8 GHz och 26 GHz. Ett problem för oss här i Norden och i Sverige framförallt är att 3,4 till 3,8 GHz inte är helt tillgängligt för användning. Och mer om det kan du läsa i ett blogginlägg som vi publicerar på vår hemsida om just 5G och frekvensbanden. Vad kan vi förvänta oss att få ut av 5G-näten när de kommer i framtiden då? Jo, jag tror att det vi kommer att se då är att 5G-näten har många fler frekvensband än idag och det gör det möjligt att öka säkerheterna i 5G-näten, tillgängligheten och framförallt hastigheterna. Och man kommer att se en typ av teknik när man är inomhus, naturligt då 26 GHz har inte teknik att täcka särskilt långa avstånd utan det är kort distansöverföring med hög hastighet. Man säger också att 5G-näten kommer att vara anpassade för maskiner redan från början och till exempel så finns det självkörande fordon som man säger ska kunna ha en säkerhet på 99,999% i överföringen som ska vara tillräckligt för självkörande fordon. 5G-nätens fördröjning den kommer också att vara mycket kortare. Idag har vi 20 till 100 millisekunders latens i 4G-näterna och 5G-näterna där pratar man om 5 till 10 millisekunders latens vilket ska vara tillräckligt då i ganska många olika typer av applikationer. Som jag bedömer det finns det en massa intressanta saker som 5G-näten erbjuder. Men hårdvara på marknaden för industrin, det kan vi se runt 2020-2021 skulle jag säga. Vid 4G-nätens utrullning så dröjde det ett par år innan egentligen 4G-routrar för mer krävande tillämpningar fanns tillgängliga. I början fanns det då 4G-modem och donglar. Nu kommer det att se annorlunda ut för de här näten de är anpassade för maskiner, för M2M, IoT redan från början. Så därför så tror jag att vi ser de här nätena i drift i industriella applikationer runt 2021 senast. Hela vår bloggpost om det här med 5G-näten och vad som händer just nu och även annan fakta om 5G hittar du på vår hemsida www.induo.com. Titta gärna där och ha det så bra. Tack och hej!